tretton, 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 tidigt, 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 tidigt. Häst, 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 rakt, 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 rakt. Hink, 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 sida, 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 sida. Hård, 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 duktig, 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 duktig. Leksak, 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 leksak. Tretton, tretton, tidigt, tidigt, häst, häst, rakt, rakt. Hink, hink, sida, sida, hård, hård, duktig, duktig. Leksak, leksak. Framtida, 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 framtida. Cykel, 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 cykel. Bibliotek, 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 bibliotek. Klass, klass, klass,
klass. Kontorist. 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 Vetenskap. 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 Från. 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 Du. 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 I. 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 Som. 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 Framtida. Framtida. Cykel. Cykel. Bibliotek. Bibliotek. Klass. Klass. Kontorist. Kontorist. Vetenskap. Vetenskap. Från. Från. Du. Du. I. I. Som. Som. Servitör. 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 Ljud. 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 Himmel. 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 Bror. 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 Insekt. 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 Plats. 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 Långsam. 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 Examen. Examen.
Examen. Examen. Kasta. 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 Vit. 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 Servitör. Servitör. Ljud. Ljud. Himmel. Himmel. Bror. Bror. Insekt. Insekt. Plats. Plats. Långsam. Långsam. Examen. Examen. Kasta. Kasta. Vit. Vit. Spara. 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 Huvudstaden. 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 Rök. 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 Viska. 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 Namn. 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 Aktivitet. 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 Ingen. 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 Längs. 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 Kyrka. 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 Redan. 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 Spara. Spara. Huvudstaden. Huvudstaden. Rök.
Rök. Viska. Viska. Namn. Namn. Aktivitet. Aktivitet. Ingen. Ingen. Längs. Längs. Kyrka. Kyrka. Redan. Redan. Meddelande. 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 Stor. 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 Betala. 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 Reserv. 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 Tur. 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 Fortfarande. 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 Vinna. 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 Fru. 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 Hej. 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 Säkerhet. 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 Meddelande. Meddelande. Stor. Stor. Betala. Betala. Reserv. Reserv. Tur. Tur. Fortfarande. Fortfarande. Vinna. Vinna. Fru. Fru. Hej. Hej. Säkerhet. Säkerhet.
Värma. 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 Kock. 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 Samla. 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 Våldsam. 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 Jag själv. Jag själv. Jag själv. Jag själv. Rapportera. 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 Överlevnad. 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 Fall. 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 Affär. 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 Hända. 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 Värma. Värma. Kock. Kock. Samla. Samla. Våldsam. Våldsam. Jag själv. Jag själv. Rapportera. Rapportera. Överlevnad. Överlevnad. Fall. Fall. Affär. Affär. Hända. Hända. Flyta. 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 Införa. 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 Tänka. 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 Djur. Djur. Djur.
djur, något, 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 håll, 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 håll. Jaga, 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 jaga. Ris, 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 ris. Vän, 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 vän. Honung, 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 honung. Flyta, flyta. Införa, införa. Tänka, tänka. Djur, djur. Något, något. Håll, håll. Jaga, jaga. Ris, ris. Vän, vän. Honung, honung. Torr, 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 torr. Molnig, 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 molnig. Järnväg, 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 järnväg. Klick, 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 klick. Shampoo, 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 shampoo. Köpcenter, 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 köpcenter. Stark, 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 stark. Till, till,
Till. Till. Fattig. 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 Under. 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 Torr. Torr. Molning. Molning. Järnväg. Järnväg. Klick. Klick. Schampo. Schampo. Köpcenter. Köpcenter. Stark. Stark. Till. Till. Fattig. Fattig. Under. Under. Långt. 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 Direktör. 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 Främre. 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 Dimma. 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 Misslyckas. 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 Indisk. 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 Kalkon. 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 Svans. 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 Gul. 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 Diagram. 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 Långt. Långt. Direktör. Direktör. Främre.
Främre. Dimma. Dimma. Misslyckas. Misslyckas. Indisk. Indisk. Kalkon. Kalkon. Svans. Svans. Gul. Gul. Diagram. Diagram. Regnig. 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 Semester. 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 Släppa. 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 Verka. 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 Hela. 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 Hörn. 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 Fast. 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 Nå. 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 Byggnad. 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 Cirkel. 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 Regnig. Regnig. Semester. Semester. Släppa. Släppa. Verka. Verka. Hela. Hela. Hörn. Hörn. Fast. Fast. Nå. Nå. Byggnad. Byggnad. Cirkel. Cirkel.
Runda. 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 Bränna. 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 Flygplan. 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 På vilket sätt? På vilket sätt? På vilket sätt? På vilket sätt? Svag. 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 Ärliga. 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 Hals. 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 Styrelse. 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 Webbplats. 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 Soldat. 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 Runda. Runda. Bränna. Bränna. Flygplan. Flygplan. På vilket sätt? På vilket sätt? Svag. Svag. Ärliga. Ärliga. Hals. Hals. Styrelse. Styrelse. Webbplats. Webbplats. Soldat. Soldat. Bära. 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 Plast. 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 Sätta. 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 Utan. Utan. Utan.
Utan. Solsken. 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 Imponera på. Imponera på. Imponera på. Imponera på. Dryck. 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 Trevlig. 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 Välkommen. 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 Elektrisk. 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 Bära. Bära. Plast. Plast. Sätta. Sätta. Utan. Utan. Solsken. Solsken. Imponera på. Imponera på. Dryck. Dryck. Trevlig. Trevlig. Välkommen. Välkommen. Elektrisk. Elektrisk. Unge. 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 Tuff. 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 Tacka. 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 Lyda. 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 Klassisk. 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 Låna. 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 V. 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 Punkt. Punkt.
Punkt. Punkt. Stad. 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 Snö. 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 Unge. Unge. Tuff. Tuff. Tacka. Tacka. Lyda. Lyda. Klassisk. Klassisk. Låna. Låna. V. V. Punkt. Punkt. Stad. Stad. Snö. Snö. Natur. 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 Elektronisk. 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 Kall. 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 Måltid. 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 Fordon. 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 Vild. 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 Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Karaktär. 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 Färsk. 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 Affärsman. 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 Natur. Natur. Elektronisk. Elektronisk. Kall.
Kall. Måltid. Måltid. Fordon. Fordon. Vild. Vild. Glömma bort. Glömma bort. Karaktär. Karaktär. Färsk. Färsk. Affärsman. Affärsman. Öra. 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 Alla. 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 Semester. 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 Kommunicera. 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 Klänning. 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 Flitig. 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 Rektangel. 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 Gråta. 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 Kontor. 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 Hemsida. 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 Öra. Öra. Alla. Alla. Semester. Semester. Kommunicera. Kommunicera. Klänning. Klänning. Flitig. Flitig. Rektangel. Rektangel. Gråta. Gråta. Kontor. Kontor. Hemsida. Hemsida.
om, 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 snäll, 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 snäll. Ovan, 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 ovan. Händelse, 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 händelse. Hjärta, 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 hjärta. Ägare, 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 ägare. Ensam, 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 ensam. Väder, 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 väder. Spela, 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 spela. Hjälm, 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 hjälm. Om, om, snäll, snäll, ovan, ovan, händelse, händelse. Hjärta, hjärta. Ägare, ägare. Ensam, ensam. Väder, väder. Spela, spela. Hjälm, hjälm. Vänster, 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 vänster. Växt, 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 växt. Posta, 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 posta. Lilja, lilja, lilja,
Lilja. Bli. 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 Passera. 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 Mode. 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 Programmerare. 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 Lägga. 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 Här. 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 Vänster. Vänster. Växt. Växt. Posta. Posta. Lilja. Lilja. Bli. Bli. Passera. Passera. Mode. Mode. Programmerare. Programmerare. Lägga. Lägga. Här. Här. Hoppa. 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 Skratt. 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 Upptäck. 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 Flytta. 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 B. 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 Koppla av. Koppla av. Koppla av. Koppla av. Se. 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 Frisyr. Frisyr.
frisyr frisyr bemästra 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 mor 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 hoppa hoppa skratt skratt upptäck upptäck flytta flytta b b koppla av koppla av se se frisyr frisyr bemästra bemästra mor mor lyssna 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 favorit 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 stolt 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 majs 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 trafik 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 skaka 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 hund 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 komma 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 jord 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 steka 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 lyssna lyssna favorit favorit stolt
Stolt. Majs. Majs. Trafik. Trafik. Skaka. Skaka. Hund. Hund. Komma. Komma. Jord. Jord. Steka. Steka. Konstnär. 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 Heja på. Heja på. Heja på. Heja på. Medicin. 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 Förorena. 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 Få. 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 Egen. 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 Forskare. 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 Snabb. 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 Ner. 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 Ägg. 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 Konstnär. Konstnär. Heja på. Heja på. Medicin. Medicin. Förorena. Förorena. Få. Få. Egen. Egen. Forskare. Forskare. Snabb. Snabb. Ner. Ner. Ägg. Ägg.
Åsikt. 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 Bygga. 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 Historisk. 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 Bi. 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 Fantastiskt. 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 Företag. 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 Härlig. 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 Ha. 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 Manlig. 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 Blåsigt. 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 Åsikt. Åsikt. Bygga. Bygga. Historisk. Historisk. Bi. Bi. Fantastiskt. Fantastiskt. Företag. Företag. Härlig. Härlig. Ha. Ha. Manlig. Manlig. Blåsigt. Blåsigt. Återvinna. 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 Procent. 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 Bort. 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 Halv. Halv. Halv.
halv storlek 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 lektion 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 betyda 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 baseball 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 ben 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 rad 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 återvinna återvinna procent procent bort bort halv halv storlek storlek lektion lektion betyda betyda baseball baseball ben ben rad rad garderob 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 populär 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 konstig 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 hälsa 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 klar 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 avfall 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 rolig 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 farlig farlig
Farlig. Farlig. Tvål. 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 Miljö. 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 Garderob. Garderob. Populär. Populär. Konstig. Konstig. Hälsa. Hälsa. Klar. Klar. Avfall. Avfall. Rolig. Rolig. Farlig. Farlig. Tvål. Tvål. Miljö. Miljö. Här. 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 Tur. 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 Säker. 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 Temperatur. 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 Inbjudan. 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 Dikt. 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 Hälsosam. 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 Dimmig. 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 Advokat. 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 Sedan. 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 Här. Här. Tur. Tur. Säker.
Säker. Temperatur. Temperatur. Inbjudan. Inbjudan. Dikt. Dikt. Hälsosam. Hälsosam. Dimmig. Dimmig. Advokat. Advokat. Sedan. Sedan. Bank. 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 Ansluta. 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 Klubb. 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 Vanligtvis. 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 Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Pass. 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 Fråga. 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 Skillnad. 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 Utländsk. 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 Boll. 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 Bank. Bank. Ansluta. Ansluta. Klubb. Klubb. Vanligtvis. Vanligtvis. Hålla med. Hålla med. Pass. Pass. Fråga. Fråga. Skillnad. Skillnad. Utländsk. Utländsk. Boll. Boll.
Verklig. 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 Post. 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 Faktum. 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 Dyr. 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 Särskild. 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 Annan. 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 Skicka. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Blå. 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 Tandläkare. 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 Verklig. Verklig. Post. Post. Faktum. Faktum. Dyr. Dyr. Särskild. Särskild. Annan. Annan. Skicka. Skicka. Ha kvar. Ha kvar. Blå. Blå. Tandläkare. Tandläkare. Sömnig. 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 Asien. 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 Fröken. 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 Mörk. Mörk. Mörk.
Mörk. Vara. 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 Medan. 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 Kontrollera. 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 Behöver. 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 Höra. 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 Kom ihåg. Kom ihåg. Kom ihåg. Kom ihåg. Sömnig. Sömnig. Asien. Asien. Fröken. Fröken. Mörk. Mörk. Vara. Vara. Medan. Medan. Kontrollera. Kontrollera. Behöver. Behöver. Höra. Höra. Kom ihåg. Kom ihåg. Måne. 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 För. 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 Pussel. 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 Exempel. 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 Ledare. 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 Rutt. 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 Enkel. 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 Lämna. Lämna.
Lämna. Lämna. Billig. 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 Rinnande. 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 Måne. Måne. För. För. Pussel. Pussel. Exempel. Exempel. Ledare. Ledare. Rutt. Rutt. Enkel. Enkel. Lämna. Lämna. Billig. Billig. Rinnande. Rinnande. Moln. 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 Rymden. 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 Skynda. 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 Respekt. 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 Ny. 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 Mål. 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 Studie. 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 Skada. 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 Föreslå. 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 Gräv. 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 Moln. Moln. Rymden. Rymden. Skynda.
Skynda. Respekt. Respekt. Ny. Ny. Mål. Mål. Studie. Studie. Skada. Skada. Föreslå. Föreslå. Gräv. Gräv. Bekämpa. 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 Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Glida. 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 Också. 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 Vägg. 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 Snögg. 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 Snögubbe. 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 Soppa. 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 Låta. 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 Solig. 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 Bekämpa. Bekämpa. Tecknad serie. Tecknad serie. Glida. Glida. Också. Också. Vägg. Vägg. Snögg. Snögg. Snögubbe. Snögubbe. Soppa. Soppa. Låta. Låta. Solig. Solig.
Drake. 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 Biljett. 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 Frågesport. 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 Ett huvud. Ett huvud. Ett huvud. Ett huvud. Frånvarande. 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 Utanför. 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 Ljus. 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 Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Blockera. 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 Ibland. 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 Drake. Drake. Biljett. Biljett. Frågesport. Frågesport. Ett huvud. Ett huvud. Frånvarande. Frånvarande. Utanför. Utanför. Ljus. Ljus. Reste sig. Reste sig. Blockera. Blockera. Ibland. Ibland. Dåtid. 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 Rymdfärja. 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 Brun. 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 Kaka. Kaka. Kaka.
Kaka. Volontär. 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 Sälja. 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 Ingenjör. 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 Resa. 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 Välja. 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 Ja. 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 Dåtid. Dåtid. Rymdfärja. Rymdfärja. Brun. Brun. Kaka. Kaka. Volontär. Volontär. Sälja. Sälja. Ingenjör. Ingenjör. Resa. Resa. Välja. Välja. Ja. Ja. Snabbt. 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 Bra. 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 Drottning. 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 Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Anledning. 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 Vikort. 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 Vård. Vård.
Vård. Vård. Tryck. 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 Distrikt. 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 Snabbt. Snabbt. Bra. Bra. Drottning. Drottning. Upp. Upp. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Anledning. Anledning. Vikort. Vikort. Vård. Vård. Tryck. Tryck. Distrikt. Distrikt. Söka. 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 Uppfinna. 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 Feber. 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 Subtrahera. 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 Mitten. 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 I närheten. I närheten. I närheten. I närheten. Född. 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 Träd. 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 Därför att. Därför att. Därför att. Därför att. Tillsammans. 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 Söka. Söka. Uppfinna. Uppfinna. Feber.
feber. Subtrahera. Subtrahera. Mitten. Mitten. I närheten. I närheten. Född. Född. Träd. Träd. Därför att. Därför att. Tillsammans. Tillsammans. Teleskop. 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 Skådespelare. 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 Kalender. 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 Natt. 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 Väg. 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 Måla. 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 Ängel. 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 Skal. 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 Vita. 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 Genom. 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 Teleskop. Teleskop. Skådespelare. Skådespelare. Kalender. Kalender. Natt. Natt. Väg. Väg. Måla. Måla. Ängel. Ängel. Skal. Skal. Vita. Vita. Genom. Genom.
tro, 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 tro. Sax, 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 sax. Förare, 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 förare. Marknadsföra, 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 marknadsföra. Viktig, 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 viktig. Tandverk, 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 tandverk. Chock, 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 chock. Tappar bort, tappar bort, tappar bort, tappar bort. Maskin, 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 maskin. Tro, tro, sax, sax, förare, förare, marknadsföra, marknadsföra. Viktig, viktig. Tandverk, tandverk. Chock, chock. Tappar bort, tappar bort. Maskin, maskin, och, hemlighet, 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 hemlighet. Ursäkt, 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 ursäkt. Rik, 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 rik. Ge råd, ge råd, ge råd,
Ge råd. Löpare. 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 Dölj. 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 Morgon. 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 Känd. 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 Mjuk. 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 Huvud. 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 Hemlighet. Hemlighet. Ursäkt. Ursäkt. Rik. Rik. Ge råd. Ge råd. Löpare. Löpare. Dölj. Dölj. Morgon. Morgon. Känd. Känd. Mjuk. Mjuk. Huvud. Huvud. Materia. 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 Fånga. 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 Hål. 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 Känna. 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 Pengar. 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 Ringa. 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 Fabel. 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 Brand. Brand.
Brand. Brand. Gud. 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 Ikväll. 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 Materia. Materia. Fånga. Fånga. Hål. Hål. Känna. Känna. Pengar. Pengar. Ringa. Ringa. Fabel. Fabel. Brand. Brand. Gud. Gud. Ikväll. Ikväll.